Okay. Uppgift 2 i diagnos 1. Lös ekvationen i plus 3. Dvidera med i, det ligger med 77. 56 delar. Då. Eh. Ah. Ska vi titta om vi klarar det också. Eh. Först kanske jag vill få bort den. Jag tycker att det enklaste genom att multiplicera det med i vänsterled och i också i högerled. Så har jag bara I plus 3 som är kvar därför den här blir ett. Jag är lika med 77y. vidare med 56. E, som ni ser nu, jag har den här. I parentes gör jag det nu så att ni ser varför jag skriver parentes där. Därför när jag multiplicerar med 56, jag vill bli av med 56 där. 56 också där. Så ser ni att när jag multiplicerar med täljaren, det var täljaren innan, så man måste göra det med båda. Så har vi ett där. Så har Så vi 77 i är lika med 56 i plus 18, 15, 16, 168. Och sen vi måste flytta 56 i. därför det means. minst Negativ 56y i motsatsen till positiv 56 i. Så har vi 168 är lika med ett, 21 kanske, 21y och det vi dividerar vi med 20, 21 Dvidera med 21. Så fortsätter jag här uppe. i Eller lika med 168. 168 dividerat med 21. Och det är 8. Så jag fick, jag fick 8. Så